här är ju Kreditbanken, eller det som då 1973 var en bank, en av de största bankerna i Stockholm. Och det var här som det som senare har blivit känt som Stockholmssyndromet, det var här som det uppkom. Jag trodde ju bara vårt Estland-drama då som det har... Nej, att det tog så lång tid, det visste vi faktiskt inte. Men det var bara att hålla ut. För det var ju spännande, det var. Det var lite märkligt att de skulle bli förälskade i rånarna där. Pekar på att de skulle ha drabbats av en psykisk åkomma eller ett syndrom av något slag. Så hela Stockholmssyndromet är liksom ett påhittat begrepp skulle jag säga för att förklara bort att de här kvinnorna agerar rationellt. Many can identify what happened in the Stockholm syndrome original situation, because this is a phenomenon that can happen, for example, in domestic violence or other kind of abusive situations. And by understanding what really happens in the victim during the Stockholm syndrome situation, it can help to remove some guilt and to remove some feelings of shame in the victim.